Hej och varmt välkomna till Tecken i Tiden. Mia och jag har pratat en längre period om att vi skulle vilja låna ut Tecken i Tiden till intressanta experter, andra företag och det är precis vad vi ska göra just den här gången. Vi har lånat ut Tecken i Tiden till företaget som heter Fråga Lo som är ett kunskapsföretag som är i fastighetsbranschen och i samhällsutvecklingsbranschen. Och här för att representera och ta över värdskapet har vi ingen annan än Sverrir Thor! <laughs> <laughs> Välkommen hit! Tack Anna! Du är en av delägarna, partners mm. och grundare av Fråga Lo. Du är skribent, journalist och mm. en gudabenådad schackspelare vet jag. Ja, ja Gudabenådad vet jag inte, men <laughs> rätt duktig i alla fall. <laughs> ja. Varsågod! Tack. Take it away, Sverrir! Det är din, Tack, din ja. podd idag, vlogg idag. Härligt. Min, min blod. blod. <laughs> eh, jo, vi, vi brinner ju för, för kunskap i fastighetsbranschen och en viktig fråga just nu är ju bostäder. Och vi har satsat lite på det här nu under våren. Eh, det finns många olika parametrar. Eh, det kan vara en plats att luta sig mot liksom, för vem som helst. Vissa har ingen bostad, men, men det finns också stora makro ekonomiska konsekvenser av att man inte bygger bostäder idag i Sverige. Då hotar det framförallt kanske Sveriges kliv in i framtiden som samhälle. Industriellt till exempel. Så vi tittade lite på det och därför hörde vi oss till er. Ni är ju framtidsspanare som vi, så det är kul att slå våra påsar ihop. Vi gillar att samarbeta också. Men Mia, när vi hörde av oss, hur tänkte ni då? Ja, men då, först blev vi jätteglada, för att vi började ju vår gemensamma bana. Vårt samarbete började med en studie som heter Botrender, 2007 eller 2008. Så vi kände, wow, nu får vi tänka på de här frågorna igen, det var mm. ju superkul. Men sen är det ju så, jag har jobbat som konsult i samhällsbyggnadsbranschen, och hållit på med bostadsfrågan ganska länge faktiskt. Jag också forskat inom samhällsplanering, om bostäder och boende framför allt. Så jag vet ju också att det är en svår fråga att ta sig an. Det är en viktig fråga att ta sig an. Man kan se den från många olika perspektiv. Och det är många som har åsikter och mycket kunskap. Så att det här är ingenting vi tar lätt på, på något sätt. Och då, när vi gör en sån här liksom lite kortare framtidsspaning då som vi gör i Tecken i tiden, då är det viktigt att folk får lite, förstår vad vi, hur vi ser, vilken ansats vi har, vilken approach vi har. För vi vill ju då titta ganska långt fram i tiden och det kan ju tyckas lite väl hypotetiskt ibland att vi kanske är uppe där och flyger. Men, men vi tror ändå att det är det vi kan bidra med, att vara lite mer långsiktiga. Vi har också en lite mer kanske, positiv syn på framtiden. Mer, mer utopi än dystopi. Vi tror på att man ska sträva mot något som är bättre. såklart, så Därför vill vi ha det. Det är en medveten grej vi gör, att vi försöker vara positiva. Mm. Vissa saker lyfter vi inte upp i luften. utan Vi tror att den tekniska utvecklingen kommer fortsätta ungefär som den gör nu, ungefär samma takt. kanske i ett högre tempo. i Eh, vi, tror, eh, vi har inte heller med i beräkning att det kommer komma något tredje världskrig eller någon stor katastrof som omkullkastar allt mm. vi vet och kan. Utan... Ingen sorts svanundrolle. Nej, exakt. Så att vi, det är liksom, vi har lite ramar och det är lite hur vi, vårt perspektiv och hur vi tänker när vi, när vi gör en sån här grej. Mm. Mm. Anna? Bostaden är ju ett kulturellt fenomen, oh ja. kanske mest av allt. Mm. och Det är intressant, liksom, när, vi, när vi kollar in i framtidens stad eller för oss mot framtiden, vad, liksom, vilken roll kommer den ha där? Alltså, bostaden kommer alltid spela en väldigt, väldigt viktig roll. Och sen så utvecklas den, och det, det är pendelslagen. och Det är alltid trender då som påverkar den här, det här kulturella fenomenet mm. bostaden. Och vi har valt att spana, precis som Mia sa, ganska långt in i framtiden för att försöka sätta bostaden i en framtida stadskontext. En sak som vi har sett under en längre tid, som vi har tagit lite fasta på, är det här att vi rör oss emot ett abonnemangssamhälle. Att vi mer och mer abonnerar på prylarna och tingen när vi bara behöver dem utan att äga dem. Så Vi abonnerar istället för att äga. Och det är i sin tur, eh, den här delningsekonomin som vi också pratar om, gör ju att vi kanske inte behöver bo lika stort i framtiden. Det är den första självklara eh, visionen av vart bostaden är på väg. Den andra är lite mer diffus och än mer intressant, tycker vi. Och det handlar om att vi rör oss emot, och vi ser tecken på det redan idag, mot en sorts ny nomadism. Att vi inte bor fasta kanske på precis samma sätt som vi har varit sen tidigare under industrialismen, eller än mer under bondesamhället. Utan att vi har sett under en längre tid, den här digitala nomadismen som man pratar om, att den har ökat ganska lavinartat. Man, vissa studier hävdar att vi är 40 miljoner digitala nomader ute. Det är en mm. viss typ av karaktär som kan vara det idag de som giggar, som kan sitta med en dator var som helst i världen och jobba rent geografiskt var som helst. Men faktum är ju att med den här nya tekniken som vi har så kan man ju rent teoretiskt jobba var som helst ifrån, inte vara lika geografiskt bunden som man har varit förut. Mm. Mm. Och eh, inte minst under pandemin så kunde vi se att människor valde att röra på sig, att det blev även mer rörlig bostadsmarknad, att man väljer att eh, kanske bo under perioder någon annanstans. Man vill bo nära en stad under en period eller eh, nära naturen under andra. Och i den eh, framtiden som vi ser så blir ju bostaden, det blir ju mer av en tjänst i sådana fall. Om man flyttar runt kanske någon ett par gånger kanske per år som man rör på sig och eh, abonnerar då på en bostadstjänst någonstans. Mm. Så har man då en högst individualiserad eh, kravlista, ser vi för oss, där man, när man flyttar in i det här boendet där man ska bo i x antal månader framöver. Och där kan man måla in vad man vill ha, hur man vill individualisera, vilka behov man har. Alltifrån vilken typ av mobilitetslösningar man vill ha, hur man vill, eh, vilka färger man vill ha på väggarna i sitt hem, vilken konst man vill ha, digitala fotoramar med familjen. Eh, eller eh, varför inte hur man vill ha tillgång till ett kontor i nära anslutning till sitt eget bostad. Så att det är en tjänst som mm. levereras av ett företag. Då mm. ser vi, mm. vi är ju trygghetsnarkomaner. Vi gillar mm. vår, vår lilla yta, vår space, vår bubbla, vårt bo, vad man nu kallar det. Eh, Kommer det här att, liksom, behöver vi ändra oss för att pass, anpass, anpassa oss till det här? Eller vi, vi anpassar ju världen till oss själva. Ja. På något sätt. Ja, nej, jag tror att alltså individualismen är ju en, en trend som inte kommer att backa den närmaste tiden. Och de behoven vi har. Om man abonnerar på en bostadslösning så är, är det klart att, att den kommer att specialanpassas. Mitt hem, min borg och den här tryggheten när jag kommer till den här nya platsen. och Tillhörigheten, och känna sig hemma. och allt Det Det blir ju en del av den här kravlistan. Och om man möter den här interface sätt när man sitter och väljer hur man vill ha sin, sitt, sin bostad när man kommer in. där och Så vidare. Så det blir om möjligt än viktigare då, kan jag tänka sig i framtiden. just Att hitta den här individualiserade för-community-känslan och trygghetskänslan. Mm, mm. Men ja, när, vi, när vi planerar staden... som är, ja, den, den är, det är, det är många olika organismer i en stad. Den är både statisk och dynamisk. den är liksom men det bygger ju på vad vi människor vill. Vilken roll kommer bostaden ha i framtidens stad, liksom mer planeringsmässigt? Då? Ja, vi tror ju att bostaden kommer ha en kanske ännu mer framträdande roll i framtidens stad. Kanske för att vi också utför vårt arbete till stor del från hemmet, vilket gör att vi kommer att Eh, vara i bostaden större, längre tider kanske på dygnet än vad vi har varit förut. Eh, Botanens främsta uppgift är ju i staden är ju inte bara att ge människorna tak över huvudet och liksom en trygg plats att sova på, utan det är ju också faktiskt att befolka staden de tider på dygnet som man, eh, som man då kanske inte arbetar på en arbetsplats i staden. Mm. Så att, att se till att människor få flöden i staden, det är ju bostadernas, bostadernas, en stor uppgift som man har, mm. för att skapa levande städer. Men att bero på det här med trygghet, så tror vi också att bostaden, som fenomen, kommer att ha en väldigt stor roll som att få staden mer socialt hållbar generellt. Så det handlar ju inte bara då om trygghet, utan det handlar ju till exempel om mångfald, och jämlikhet, att försöka bryta upp de här segregerade bostadsområdena, att då när man kan bo på flera ställen och röra på sig, att vi får in liksom en större mångfald i, i kvarter och så. Det tror vi är en viktig uppgift som bostaden har. Och som planerare man har när man planerar bostäder, att man tänker så. Mm. Eh, men vi tror också då att hälsa är ju en viktig grej. Att Dels att bostaden kanske får innehålla rum eller platser eller tak eller så för rekreation. Mm. Men också att faktiskt mycket av vården kommer att ske i hemmen. Så bostaden blir också en vård Inrättning i någon form, att eh, människor kommer att bli omhändertagna i hemmen med olika typer av teknik. såklart. Mm, mm. Så det är en annan sak. Eh, och sen så på, att på det här med arbetsplats att vi kommer utföra en del av vårt arbete i hemmet så måste ju bostaden också leverera den typen av lokaler. Att man har tillgång till olika typer av hubbar eller communities eller ja, utrymmen för att utföra arbete ihop med andra eller ensam i eller i närheten av bostaden. Mm. Och sen som, som en tredje faktor så tror vi att det är väldigt viktigt att bostaden tar ett större ansvar för stadens cirkularitet och för miljö och hållbarhet den vägen. Och då tror vi att Dels som man har idag, då, så har man ju en stor del av återvinning sker ju i fastigheterna. Eh, kanske ännu mer av det, ännu mer av återbruk i fastigheterna men sen framför allt de här cirkulära systemen av det som transporteras till och från bostaden idag. Till exempel då rent vatten som kommer in gråvatten och svartvatten som kommer ut, men även varor som kommer in och sopor som kommer ut. Att bostaden tar mycket mycket större ansvar för, sin, för sitt eget avfall helt enkelt. Okay. Det låter som en eh, liten universallösning. Ja. <laughs> lite, lite av varje. Ja, ja. Lite av varje. Eh, jag vet att ni ser det här som en, lite av en utopisk bild. Mm. Eh, jag kan tycka att den känns lite läskig eller, eller lite dystopisk till och med. Men... men... Alltså, vad är det som kommer hota den här framtidsvisionen? Som ja, med allting så finns det ju risker och utmaningar som man behöver möta. Om, i, I takt med det du pratar om, att det blir en rörligare bostadsmarknad, att man kanske ser, gynnar mångfalden. Så, Också det att man faktiskt abonnerar på en bostadslösning gör att man kanske flyttar runt och då känner den här tillhörigheten eller ansvaret för mitt kvarter eller mitt bostadsområde. Men också det som vi har sett under en längre tid utvecklas med den psykiska ohälsan, känslan av ensamhet. Att det kan ju bli än större i den här typen av framtid. Dystopisk eller utopisk, ser det vad du vill. Och det är oavsett framtidsvision så är det en av vårt samhälles och framtids viktigaste problem att lösa. Att skapa den här gemenskapen, tillhörigheten, som i sin tur gynnar det vårt psykiska mående men också ansvarskänslan, där man skapar communities än mer kring det området där man bor. Att man får möjligheten att, att mötas över åldersgränser, mm, kanske mm. ekonomiska förhållanden och vidare. Och vi har pratat mycket om den här vikten av att kanske ta ett, ett ansvar för sitt boende. Där man, om man då abonnerar på en lösning, så kanske man också har några krav på sig. Att det krävs att man är mer, möter sina grannar, tar ett ansvar för, för de här... Vad vet jag? Det kan vara allt ifrån musikfestival, gemensamma middagar. någonting i den stilen. För att skapa våra kontaktytor, helt enkelt. Mm. Mm. Spännande! Och framtiden är ju ett oskrivet blad men, ja. men oavsett om det är utopiskt eller dystopiskt, det är väldigt intressant att och liksom, både höra vad, vad, vad ni tycker och se vad som händer. Stort tack! För tack Sverige! Och tack för att ni har tittat! Hejdå! Hejdå! Hejdå.